Jo, jag heter Lars Karlsson och är från Åland. Och 1972 så flyttade jag till Helsingfors för att börja studera musik. Och sen har jag blivit där kvar. Det heter Sea Pictures och första satsen då Autumn Morning by the Sea. Den andra satsen som ensemblen kommer att spela heter Windy Afternoon. I den fick jag när jag gjorde en promenad vid stranden. Vi bor faktiskt nära havet där i Helsingfors. Och jag gick där i en liten skogsdunge där och tittade ut mot havet. Och så kom den här, det började med piano, så kom det här tema där. Och, så att det är egentligen havet som har inspirerat mig. Jag menar, jag jobbar modernt men melodiskt, harmoniskt, tonalt. Jag är inte rädd för treklangen, men ofta färgar jag det nog med lite andra toner. Jag menar, det är ett modernistiskt tonspråk. Men det finns klara, jag har klara och tydliga teman, harmonik, rytm och så vidare. Jag menar, för mig är en viktig princip när jag jobbar med kammarmusik att jag ser till att alla musiker har viktiga ska vi säga uppgifter, att det är mer så att säga, som man säger, kontrapunktiskt, att alla turas om lite och ha. Så att det är min tanke, men man kan nog bra följa trumpeten och saxofonen har de ledande melodierna, om vi säger så. Det är alltid den här inre pulsen som finns i hjärtat som man vill hämta fram, alltså det är liksom budskap. Musiken är ju liksom ett medium som egentligen är ganska abstrakt om man börjar tänka efter. Ja, till sist vill jag säga att jag hoppas att du ska få en fin upplevelse och det är jätteroligt för mig att ha samarbetat med de här unga tjejerna där som är så ambitiösa och har satt igång hela projektet. Så hoppas du har det bra med dem.